Sandra Widman. Ja. Vem är du? Jag är en tjej på 24 somrar. Född och uppväxt i Skellefteå. Men har bott här i Piteå i alltså snart 6 år typ. 5-6 år. Det är typ halva mitt liv. Ja. Kul. Vad heter det? Vad fick dig att flytta hit? Ja, men jag fick höra om... Jag var väldigt musikintresserad på gymnasiet. Och så sa min lärare, sök den här skolan i Piteå. Det är en folkhögskola som heter Framnäs. Du måste gå den. Så jag sökte dit, liksom vilsen. Ja, hur gammal man nu är. Och, men sen blev jag kvar här för att det var andra saker jag ville göra här. Så det som bara stegats upp i vad jag har gjort. Vad var det för grejer? Ja, men jag träffade till exempel en god vän på Framnäs som heter Josefin som jag startade band med. Och vi har våran stora verksamhet här i Piteå och i Norrbotten. Och sen så började jag musikhögskolan också. Och där är jag nu. Men sakta på väg ur det. Vad har du pluggat där? Rockmusiker heter det. Och det är en linje som fokuserar på att spela live för folk. Okej. Har det utvecklat dig mycket, den linjen? Ja, väldigt. Jag tror att jag inte har sett det så mycket själv. För att jag tyckte att när jag kom dit så trodde jag att jag visste vad jag höll på med. Men sen har folk ändå typ sagt till en att de har sett någon slags utveckling. Mm. Och det är nice. Vad känner du själv är den största utvecklingen? Jag tror att det är... Jag är inte alls lika rädd för att ta mig an konstiga saker. Nu, förut kunde jag ändå tveka för att man ville alltid göra någonting som man själv visste att man var bra på. Men nu tycker jag att allting bara är kul. För att det är jag som kommer till någon slags insikt till att varför jag håller på med musik. Och det är för att det är roligt. Mm. Och det ska inte vara så, här, så pretentiöst. Är det viktigt för dig att känna sig cool på scen? Alltså är det viktigt att ha en identitet som du kan typ så här relatera till? Ja, alltså... Oftast så har jag... Alltså, cool. Men jag har kunnat känna mig som mig själv typ i allting som jag tackar ja till. Att jag kunde hitta någon del i det som känns som Sandra. Mm. Men det är i vissa saker när jag blir så osäker som det känns som att man tappar sig själv. Och det känns inget coolt. Nej. Men du har varit ute och rest? Ja. Vart har du varit? Berätta. Jag har varit i USA i 2 månader. Jag var först i Nashville och liksom försökte komma till musikens kärna på något sätt och se vart allting som jag lyssnar på, vart det kommer ifrån. Mm. För allting grundar sig typ i det där. Och sen har jag varit i Los Angeles i 2 månader. Och jag kom hem därifrån för några veckor sedan nu och jag är inte längre jättelägd. Vem hade du varit om du inte hade haft musiken? Vad hade du gjort? Men jag hade nog... Jag hade... Alltså så jobbat med människor på något sätt. Jag hade nog gärna... Jag tycker om dialog. Jag hade nog gärna vilja utbilda mig till någonting som gör att jag får prata med folk. Kanske... Jag har säkert blivit typ socionom eller någonting. Kanske blivit kurator eller något. Mm. Bara få sitta och prata och kanske hjälpa på något sätt. Är du intresserad av liksom psykologi och ja, hur det fungerar? Jag tänker mycket på det. Mm. Hjälper det dig i ditt musikskapande? Ja, det tror jag. Alltså, eftersom nästan typ alla låtar som jag skriver, särskilt som jag skriver själv, handlar om någonting som andra har berättat för mig. Mm. Och så försöker man sätta sig in i deras värld. Och beskriva någonting. Det tycker jag är mycket enklare än att typ tänka utifrån mitt eget perspektiv. För att ja, jag har mycket saker med mig själv som är outklarade. Mm. Och för mig är det nästan enklare att förstå en annan person än mig själv många gånger.
Nej, men för det här tycker jag är så himla intressant, det här med det du säger att du skapar musik när du hör folk alltså, säga saker till dig och sånt där. Vad är skillnaden på ord som bara är sagda och ord som du liksom snappar upp och typ, ja, det där måste bli musik? Alltså, vad är det för känsla du vill åt och behöver känna för att sen typ sätta dig ner och skriva? Oftast är det ju, ifall en person är bra på att beskriva sina känslor, det är oftast sådana stories som jag fastnar för. Mm. Och de berättar på ett sätt så att jag bara, ja, det där har jag också känt någon gång. För alltid när jag tänker att det har jag känt och säkert andra också varit med om det. Då kan jag använda det sättet som de har berättat det på. Så att det är som deras ord fast i mina formuleringar. För att hela, jag är väldigt svag för just den här igenkänningssaken. Så att med vilken humor en mår och lyssnar på musik så älskar jag att man ska kunna känna att bara, ja, det är jag. Mm. Du vet, så här, man ser sig själv i en musikvideo och sitta på en buss och kolla ut genom fönstret och bara, alltså, det här är ju så himla jag. Men jag tänker, vilken låt av din eller era låtar har väckt mest liksom, så här, igenkänningsfaktor, kan du känna? Alltså, så här. Det finns en låt som jag och Jussi skrev som heter Tala till mig. Den är ju, vi brukar säga att det är en låt som under processen när vi skrev den så pratade aldrig jag och Jussi om vad det handlade om egentligen. Utan det var bara att orden kom och så var det som att vi analyserade aldrig, utan den bara blev. Men det enda som vi kan enas i är att den handlar om att, ja, att man känner oro men att man hittar tröst i någonting. Och det kan folk säga att de har tolkat den på så många olika sätt, den låten. Och att det är som, de känner så här tröst i att lyssna på det, vad som helst som de har varit med om, att så här, man ändå vuxit sig starkare från det. Mm. Och det är så himla fint, särskilt när vi inte bara har bestämt vad den ska handla om, utan att den ges ut till folk och så får de bara ta den som de vill. Mm. Behöver du lite det där mörkret för att kunna skapa överhuvudtaget? Mm. Alltså, man behöver det, eller jag behöver det för att när jag väl har någonting fint, alltså jag är glad för någonting, så jag är väldigt tacksam för det. Mm. För att jag vet att det är inte alltid så här. Och det kommer inte alltid vara så här. Men då så här skyndar jag mig. Och bara, nu är jag i min glada bubbla här. Då ska jag skriva en superglad och typ naiv låt. Mm. Exakt. Om. Jag tycker det är väldigt, väldigt viktigt på något sätt. Att om man ska skriva någonting glatt. För att veta om att det är glatt. Så måste man veta vad motsatsen är. Mm. På något sätt. För att ha en distans till eller ja. Ja, om det kan jag tycka är viktigt just nu. Men oj, jag spöll. Spöll, säger man så? Nej, jag vet inte. Nej, men det är ett nytt ord som så. Jag och Jussi har börjat dra. Men jag tror att säger du pannkakar eller plättar till de man steker i pannan? Och det här, du kan bli arg. Ja. Alltså, nej, vänta. Jag kan inte bli arg för det blir nog mest på Alexander. För att han är så jävla envis. Han accepterar inte att jag säger plättar. Jag säger plättar. Du säger plättar? Alltså åt den. Åt den som man steker, som man rullar ihop och är sylt i. Ja. Men då har du ju rätt! Ja, men vad skönt. Yes! Då behöver vi inte börja bråka. Nej. Och pannkakor är det man hinner i ugnen. Ja, eller hur? Om du fick säga en mening till Pites befolkning. Ja. Nej! Världens befolkning. Ja. Som alla, du visste om att det gick ut direkt i radio eller i en podcast eller tv eller alla de här medierna. Mm. Och skulle alla lyssna till det. Vad skulle det vara för mening? Okej. Okay. Ta ingen skit, komma. Allt löser sig. Så länge ni tar hand om varandra. Utropstecken. Fan vad fint. Jag tror vi stannar där. Ja. Tack.
för att du ville vara med. Så himla trevligt. Ja, det var fint. Tack. Ja. Bara för din skull kommer jag hem. Kommer jag här full. Jag gör det igen. I varsitt, nu är det folk som har sett oss förut. Det kommer bli till att det är tråkigt att höra oss igen. Men det är bara vi som tänker så. För att vi hör ju varenda gång vi repar och spelar. Jag somnar.